Anders och parti är ett samhällsprogram, kan man väl kalla det. Ett lite kul samhällsprogram där jag, Anders Jansson, åker runt i 8 kommuner i Sverige där respektive parti är starkast. Jag älskar, I love SNM med Sadoma. Aha, I love Smedjebacken. Jag bor ju i Lund och då tar man sig gärna inte norr om Halmstad. Men nu har jag ju tvingats att åka till Markaryd. Lomma visserligen ligger utanför Lund. Men Markaryd, Mönsterås, Fagersta, Smedjebacken, Skinnskatteberg, Bjuv och Kalix. Det är en underbar resa. Man får ju se mycket av Sverige. Och man får ju faktiskt, ju mer människor man träffar på den här resan, så får man ju också en förståelse för att politik är både enkelt och väldigt svårt. Så du kan inte bara sätta upp så här? Nej, okej. Det är liksom lika färger. Ursäkta, får jag bara störa lite? Nu känns som man är i Småland, verkligen. Nu har jag en älg i knät. Det känns som att närmare Småland än så här kommer man inte. Jag hoppas ju att tv-tittarna också känner som jag, att man får en djupare förståelse för att ja, politik går att göra på olika sätt. Ska vi ta den som moderater? Yeah. Centerpartiet. 2 bara. Bara 2. Mycket borgerligt sådär. Sveriges pensionärers intresseparti. Kristdemokrater och lite Sverigedemokrater. Och så ändå är det hyfsat bra med sossarna. Och det finns ju en hög dos av pragmatism. Att det går kanske inte att vara lika stor ideolog som man är på riksplan. Utan man måste samarbeta med alla människor. Oavsett vilket parti de tillhör. Jag har gjort mycket konstigt. Jag har tatuerat in Annie Lööf på vänster armen. Done. Underbart. Det var en person på Instagram som undrade om det var min flickvän. Men jag svarade att det inte var det. Mjölkat en ko. Jag har kört dragkamp mot världsmästarna i Heds IF. Ah! Nu är det bra. Nej, nu står det. Ah! Fy fan vad jobbigt. Det var det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv. Och då har jag ändå stått bredvid på 2 förlossningar. 3 förlossningar. Förlåt, Rebecka. Jag har åkt rockard med en världsberömd operasångerska i Smedjebacken. Åkt forsränning i Kalix älven. Så att många konstiga saker. Jag jävlar, jag har aldrig åkt så mycket tåg i hela mitt liv. Och jag har aldrig bytt så många gånger i Linköping och Alvesta och åkt buss från Kalmar och massa sådana här grejer. Anders tar parti startar den 23 juli. Det kommer gå på Sveriges Television 1. Onsdagar klockan 21.00 och 8 veckor framåt.